Om du hittar det som är din superkraft, då kommer ditt författarskap ta stora kliv framåt. Så hur hittar du det? Det ska du få hjälp med i det här klippet. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Nu, din superkraft. Ett slags superkraft när man skriver en roman är att ha otroligt starka saker som man vet kommer hända framöver. Om jag vet att där borta i kapitel 27, där kommer jag skrämma läsaren ordentligt. Eller där i del 6 av 10, där har jag någonting som läsaren inte har förväntat sig. Och den scenen ser jag fram emot att skriva. Det är en superkraft. Men vi kan också prata om superkraft på en metanivå, på en lite större nivå. Alltså prata om din specifika superkraft. Inte romanens, utan din superkraft. Här ska du fråga dig, har du varit med om något ovanligt i livet som du kan berätta? Som inte så många andra har berättat? Har du ett jobb som är ganska ovanligt? Har du ett synsätt på världen eller ett synsätt i ditt jobb som är ganska ovanligt? Är det inte så många som har skrivit om just den här sysslan? Du kan blanda ditt jobb med en genre. Till exempel, du jobbar som inköpare på ICA och så blandar du det med fantasy. Den romanen är nog inte skriven, i alla fall inte i Sverige. Jag har i alla fall inte läst den. Att hitta sin superkraft handlar om att gå till sina intressen, gå till det man varit med om och det man kan. Är det så att du har ett väldigt starkt intresse, du kanske är väldigt intresserad av serietidningar. Ja, låt det bli en roman om någon som är intresserad av serietidningar. Så leta efter din superkraft. Leta efter den på olika håll. Det kan handla om att du har varit på ett ställe som inte så många har varit. På det här stället kanske det inte finns någon deckare skriven om. Eller på det här stället kanske det inte finns några barnböcker skrivna om. Det kan också handla om att du har en speciell relation med en person eller med ett syskon. Ja, leta överallt efter din superkraft. Och när du har hittat den så försöker du gestalta den i någon slags romanform. Och när du har superkraften, då kommer det vara lätt att skriva romanen. För superkraften ger dig styrka. Nu ska du få göra en övning. Lista 5 saker du är bra på. Lista sedan 5 saker du vet mycket om. Lista jobb du har haft. Lista ovanliga saker du varit med om. Lista saker som hänt någon i din närhet. Gå sedan igenom de här listorna och se om du kan ringa in en superkraft. Hoppas det här tog dig någon vart, och gjorde du inte det så kommer ett nytt klipp om ett tag. Lycka till med romanen och din superkraft.